Drake. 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 Sjuksköterska. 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 Fläsk. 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 Runda. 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 Förlåt. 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 Kontrollera. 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 Katt. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Gaffel. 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 Molning. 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 Drake. Drake. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Fläsk. Fläsk. Runda. Runda. Förlåt. Förlåt. Kontrollera. Kontrollera. Katt. Katt. Tvärs över. Tvärs över. Gaffel. Gaffel. Molning. Molning. Mun. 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 Mode. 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 Lätt. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Kniv. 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 Kök. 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 Smörgås. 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 På. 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 Linjal. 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 Ny. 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 Mun. Mun. Mode. Mode. Lätt. Lätt. Anka. Anka. Kniv. Kniv. Kök. Kök. Smörgås. Smörgås. På. På. Linjal. Linjal. Ny. Ny. Läkare. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Hitta. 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 Godis. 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 Ner. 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 Galen. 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 Tå. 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 Sätta. Sätta.
Sätta. Sätta. Examen. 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 Fjäril. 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 Läkare. Läkare. Tycka om. Tycka om. Hitta. Hitta. Godis. Godis. Ner. Ner. Galen. Galen. Tå. Tå. Sätta. Sätta. Examen. Examen. Fjäril. Fjäril. Fattig. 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 Frånvarande. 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 Lärare. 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 Bota. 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 Varm. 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 Blåsa. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Kanin. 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 Rädsla. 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 Arg. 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 Fattig. Fattig. Frånvarande. Frånvarande. Lärare.
Lärare. Bota. Bota. Varm. Varm. Blåsa. Blåsa. Känna till. Känna till. Kanin. Kanin. Rädsla. Rädsla. Arg. Arg. Mjölk. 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 Vänta. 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 Stå. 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 Äta. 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 Tryck. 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 Penna. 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 Ful. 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 Gul. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Följ. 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 Mjölk. Mjölk. Vänta. Vänta. Stå. Stå. Äta. Äta. Tryck. Tryck. Penna. Penna. Ful. Ful. Gul. Gul. Ha på sig. Ha på sig. Följ. Följ.
Spela. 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 Lång. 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 Fisk. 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 Mygga. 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 Sax. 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 Skrivbord. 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 Lyssna. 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 Ton. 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 Jaga. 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 Sur. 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 Spela. Spela. Lång. Lång. Fisk. Fisk. Mygga. Mygga. Sax. Sax. Skrivbord. Skrivbord. Lyssna. Lyssna. Ton. Ton. Jaga. Jaga. Sur. Sur. Dra. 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 Volleyboll. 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 Slips. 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 Betala. Betala. Betala.
Betala. Fånga. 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 Dun. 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 Äpple. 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 Sjunga. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Hund. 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 Dra. Dra. Volleyboll. Volleyboll. Slips. Slips. Betala. Betala. Fånga. Fånga. Dun. Dun. Äpple. Äpple. Sjunga. Sjunga. Kolla på. Kolla på. Hund. Hund. Fröken. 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 Låna. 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 Fotboll. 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 Håll. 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 Ge. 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 Bok. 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 Lära. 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 Trädgård. Trädgård.
Trädgård. Trädgård. Haj. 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 Baka. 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 Fröken. Fröken. Låna. Låna. Fotboll. Fotboll. Håll. Håll. Ge. Ge. Bok. Bok. Lära. Lära. Trädgård. Trädgård. Haj. Haj. Baka. Baka. Byta. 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 Hatt. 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 Kall. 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 Skog. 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 Öga. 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 Sväng. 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 Törstig. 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 Myra. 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 Resa. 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 Dryck. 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 Byta. Byta. Hatt. Hatt. Kall.
kall skog skog öga öga sväng sväng törstig törstig myra myra resa resa dryck dryck både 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 bomba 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 gris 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 baseball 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 hård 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 närvarande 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 torr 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 bra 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 se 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 schema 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 både både bomba bomba gris gris baseball baseball hård hård närvarande närvarande torr torr bra bra se se schema schema
snabb, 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 snabb. Kyckling, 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 kyckling. Ring upp, ring upp, ring upp, ring upp. Springa, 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 springa. Väder, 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 väder. Skära, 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 skära. Tallrik, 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 tallrik. Peppar, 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 peppar. Oroa, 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 oroa. Seger, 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 seger. Snabb, snabb. Kyckling, kyckling. Ring upp, ring upp. Springa, springa. Väder, väder. Skära, skära. Tallrik, tallrik. Peppar, peppar. Oroa, oroa. Seger, seger. Vegetabiliska, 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 vegetabiliska. Plocka, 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 plocka. Älskling, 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 älskling. Kock, kock, kock,
kock. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Tacka. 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 Bära. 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 Fråga. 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 Öra. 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 Meddelande. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Plocka. Plocka. Älskling. Älskling. Kock. Kock. Använda sig av. Använda sig av. Tacka. Tacka. Bära. Bära. Fråga. Fråga. Öra. Öra. Meddelande. Meddelande. Groda. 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 Göra. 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 Tillbaka. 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 Post. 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 Kör. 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 Kort. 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 Dyr. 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 Mot. Mot.
mot mot ledsen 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 göra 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 groda groda göra göra tillbaka tillbaka post post kör kör kort kort dyr dyr mot mot ledsen ledsen göra göra dålig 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 botten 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 mynt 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 polis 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 söt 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 räkna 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 lögn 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 färg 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 gå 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 ung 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 dålig dålig botten botten mynt
Mynt. Polis. Polis. Söt. Söt. Räkna. Räkna. Lögn. Lögn. Färg. Färg. Gå. Gå. Ung. Ung. Blod. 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 Moster. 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 Gym. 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 Av. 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 Glädje. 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 Svart. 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 Anteckningsbok. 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 Byxor. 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 Strumpor. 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 Minne. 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 Blod. Blod. Moster. Moster. Gym. Gym. Av. Av. Glädje. Glädje. Svart. Svart. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Byxor. Byxor. Strumpor. Strumpor. Minne. Minne.
Behöver. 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 Läsa. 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 Brorsan. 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 Blå. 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 Sälja. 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 Hacka. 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 Kontanter. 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 Axel. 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 Elefant. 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 Långsam. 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 Behöver. Behöver. Läsa. Läsa. Brorsan. Brorsan. Blå. Blå. Sälja. Sälja. Hacka. Hacka. Kontanter. Kontanter. Axel. Axel. Elefant. Elefant. Långsam. Långsam. Döda. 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 Tärningar. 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 Björn. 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 Vän. Vän. Vän.
Vän. Anlända. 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 Räv. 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 Kjol. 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 Rena. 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 Skrika. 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 Skede. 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 Döda. Döda. Tärningar. Tärningar. Björn. Björn. Vän. Vän. Anlända. Anlända. Räv. Räv. Kjol. Kjol. Rena. Rena. Skrika. Skrika. Skede. Skede. Flyga. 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 Knä. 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 Ut. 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 Väska. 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 Smutsig. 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 Våt. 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 Dörr. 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 Växla. Växla.
Växla. Växla. Billig. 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 Bro. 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 Flyga. Flyga. Knä. Knä. Ut. Ut. Väska. Väska. Smutsig. Smutsig. Våt. Våt. Dörr. Dörr. Växla. Växla. Billig. Billig. Bro. Bro. Hud. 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 Dröm. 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 Stol. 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 Efter. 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 Leva. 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 B. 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 Go. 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 Snabbt. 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 Stark. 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 Promenad. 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 Hud. Hud. Dröm. Dröm. Stol.
Stol. Efter. Efter. Leva. Leva. B. B. Gå. Gå. Snabbt. Snabbt. Stark. Stark. Promenad. Promenad. Hata. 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 I. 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 Tjock. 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 Klar. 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 Lektion. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Lim. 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 Hjälp. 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 Lila. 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 Golv. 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 Hata. Hata. I. I. Tjock. Tjock. Klar. Klar. Lektion. Lektion. Koka upp. Koka upp. Lim. Lim. Hjälp. Hjälp. Lila. Lila. Golv. Golv.
Ben. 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 Enorm. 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 Förmögenhet. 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 Äta. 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 Hungrig. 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 Låg. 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 Djur. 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 Tå. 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 Beröm. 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 Tvätta. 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 Ben. Ben. Enorm. Enorm. Förmögenhet. Förmögenhet. Äta. Äta. Hungrig. Hungrig. Låg. Låg. Djur. Djur. Tå. Tå. Beröm. Beröm. Tvätta. Tvätta. Hoppas. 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 Vakt. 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 Steka. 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 Socker. Socker. Socker.
Socker. Runt. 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 Ägg. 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 Tror. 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 Bröst. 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 Träffa. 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 Växa. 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 Hoppas. Hoppas. Vakt. Vakt. Steka. Steka. Socker. Socker. Runt. Runt. Ägg. Ägg. Tror. Tror. Bröst. Bröst. Träffa. Träffa. Växa. Växa. Gammal. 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 Tand. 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 Tala. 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 Levande. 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 Arm. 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 Bakåt. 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 Blomma. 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 Brun. Brun.
Brun. Brun. Ringa. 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 Studerande. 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 Gammal. Gammal. Tand. Tand. Tala. Tala. Levande. Levande. Arm. Arm. Bakåt. Bakåt. Blomma. Blomma. Brun. Brun. Ringa. Ringa. Studerande. Studerande. Säga. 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 Bra. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Vild. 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 Hoppa. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Grön. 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 Igen. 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 Ljuv. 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 Ris. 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 Säga. Säga. Bra. Bra. Ha sönder.
Ha sönder. Vild. Vild. Hoppa. Hoppa. Stanna kvar. Stanna kvar. Grön. Grön. Igen. Igen. Ljuv. Ljuv. Ris. Ris. Ha. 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 Par. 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 Lejon. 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 Färsk. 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 Rösta. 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 Innan. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Svag. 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 Klocka. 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 Ön. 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 Ha. Ha. Par. Par. Lejon. Lejon. Färsk. Färsk. Rösta. Rösta. Innan. Innan. Lära sig. Lära sig. Svag. Svag. Klocka. Klocka. Ön. Ön.
Orm. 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 Tur. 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 Avsluta. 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 Flytta. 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 Mormor. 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 Förstå. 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 Mänsklig. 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 Kropp. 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 Näsa. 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 Sköldpadda. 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 Orm. Orm. Tur. Tur. Avsluta. Avsluta. Flytta. Flytta. Mormor. Mormor. Förstå. Förstå. Mänsklig. Mänsklig. Kropp. Kropp. Näsa. Näsa. Sköldpadda. Sköldpadda. Dansa. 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 Skicka. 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 Dal. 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 Tillsammans. Tillsammans. Tillsammans.
Tillsammans. Barberar. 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 Flygplan. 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 Dotter. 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 Läsa. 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 Mor. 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 Små. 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 Dansa. Dansa. Skicka. Skicka. Dal. Dal. Tillsammans. Tillsammans. Barberar. Barberar. Flygplan. Flygplan. Dotter. Dotter. Läsa. Läsa. Mor. Mor. Små. Små. Suddgummi. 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 Mycket. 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 Cykel. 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 Stolthet. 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 Resten. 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 Skjorta. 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 Chef. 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 Sluta. Sluta.
Sluta. Sluta. Ansikte. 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 Ursäkt. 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 Suddgummi. Suddgummi. Mycket. Mycket. Cykel. Cykel. Stolthet. Stolthet. Resten. Resten. Skjorta. Skjorta. Chef. Chef. Sluta. Sluta. Ansikte. Ansikte. Ursäkt. Ursäkt. Mat. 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 Hemlighet. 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 Stor. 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 Höger. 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 Farbror. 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 Tumme. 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 Vilja. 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 Häftigt. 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 Hög. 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 Klassrum. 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 Mat. Mat. Hemlighet. Hemlighet. Stor.
Stor. Höger. Höger. Farbror. Farbror. Tumme. Tumme. Vilja. Vilja. Häftigt. Häftigt. Hög. Hög. Klassrum. Klassrum. Fylla. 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 Punkt. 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 Svår. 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 Sjuk. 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 Ensam. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Farfar. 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 Prova. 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 Får. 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 Frukost. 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 Fylla. Fylla. Punkt. Punkt. Svår. Svår. Sjuk. Sjuk. Ensam. Ensam. Skaffa sig. Skaffa sig. Farfar. Farfar. Prova. Prova. Får. Får. Frukost. Frukost.
Jobb. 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 Prata. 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 Sova. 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 Gruta. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Bild. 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 Leende. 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 Skriva. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Skal. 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 Jobb. Jobb. Prata. Prata. Sova. Sova. Gruta. Gruta. Ha kvar. Ha kvar. Bild. Bild. Leende. Leende. Skriva. Skriva. Njut av. Njut av. Skal. Skal. Muskel. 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 Bakom. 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 Fot. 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 Måla. Måla. Måla.
Måla. Sylt. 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 Vatten. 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 Mus. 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 Måltid. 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 Grå. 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 Steg. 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 Muskel. Muskel. Bakom. Bakom. Fot. Fot. Måla. Måla. Sylt. Sylt. Vatten. Vatten. Mus. Mus. Måltid. Måltid. Grå. Grå. Steg. Steg. Simma. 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 Dö. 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 Samla. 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 Hjälte. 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 Tidigt. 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 Gråta. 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 Kust. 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 Besök. Besök.
besök besök rök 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 armbåge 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 simma simma dö dö samla samla hjälte hjälte tidigt tidigt gråta gråta kust kust besök besök rök rök armbåge armbåge falla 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 skratt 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 borsta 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 get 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 nacke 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 familj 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 bära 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 kärlek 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 nu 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 sitta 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 falla falla skratt skratt borsta
Borsta. Get. Get. Nacke. Nacke. Familj. Familj. Bära. Bära. Kärlek. Kärlek. Nu. Nu. Sitta. Sitta. Brandman. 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 Bröd. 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 Häst. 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 Fängelse. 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 Kvinna. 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 Komma. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Blåsigt. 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 Inbjudan. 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 Studie. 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 Brandman. Brandman. Bröd. Bröd. Häst. Häst. Fängelse. Fängelse. Kvinna. Kvinna. Komma. Komma. Gifta sig. Gifta sig. Blåsigt. Blåsigt. Inbjudan. Inbjudan. Studie. Studie.
Fabrik. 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 Mage. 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 Köpa. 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 Middag. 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 Potatis. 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 Kläder. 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 Stövlar. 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 Jacka. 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 Nötkött. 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 Passera. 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 Fabrik. Fabrik. Mage. Mage. Köpa. Köpa. Middag. Middag. Potatis. Potatis. Kläder. Kläder. Stövlar. Stövlar. Jacka. Jacka. Nötkött. Nötkött. Passera. Passera.